voran mig. Det står livet så ofta som vi kan. Åtta månader och en du slår förbi. Yrat och skrattat dig har faktiskt vi. Vi har korsat av för att komma fram till detta land i Sydpolen. Vi har en plätsen del och guppat fram. Varför allt har vi haft djur? Vi har vandrat ätit så i dag, myst ibland. Sett saker så som tjocker barn och hjärtan i brand. Vi har lyssnat, frågat, undrat vad det är som sker. Vad Jesus pysslat med när han till jorden kom ner. Nu ska ni kort, kom, kom med oss just på denna dag. Nu ska ni kort,